undrar vad båda dessa ska användas. Nej, vet jag är lugn! Det är lugn! Uffe, ska du inte berätta vad den här filmen handlar om? Den här filmen är så jävla rutinerad! Är man för att jag är ful? Ja, jag är ful! Jag får en snäll. Jag kan inte råda men jag är homosexuell. Det håller igen de här jävla ringmuskler. Ja men Uffe, detta handlar ju ändå om vår skidresa. Vi får berätta lite om det. Det ska åka skidor! Bara luften gör mig ful! Och idag är jag så jävla vacker! Ja visst, det är deras försvar. Micke, du berättar lite om resan. Om resan. Du? Alla damer vi ska ha. Vilka damer? Filmar du? Eller du bara sitter och... Nej, jag sitter bara och leker. Du leker bara. Det är ju så att det är ju 3 som har rätt att ha fruntimmer här. 4 tror jag. Uffe. Anders har absolut inte rätt. Det tycker jag inte Jannica. Låter du alltså Anders ha någon bröd? Hon är inte så känslig va? Nej, inte så jävla känslig. Okej, hör det Jannica. Anders sa vi ska inte vara så känsliga. Är det bara bröder det handlar om där uppe eller vad fan? Nej, det är det Anders han tycker är brudar. Men titta då på mig och Mats. Han är alltså inte här. Du filmar stolen. Det är rätt lagom ju. Alltså vi kan vara nöjda på den här poängen. Skål då! Jag är bög! Raka mig på! Det är Bokas jacka alltså. Jag tänkte på det med storlekarna. Allvarligt, vad ska vi kalla pausen här uppe då? Ja men han har inte... Ja klart, han har varit rätt degig då. Han har ju rätt orsak till emotionen. Uffe, hitta på en prat. Det godkänner jag. Hovedöden. Men jag godkänner där. Nej, det var dåligt. Några storlekar. Nu får ni Excel stötta. Micke, han har tagit i Excel för jäklar. What a bitch! I don't like penises! What a bitch! Ja, det var gott Uffe. Ja, det var gott. Det smakar hoppa, men det var roligt. Pussar i efterrätt. Nej, skit nu. Okej! Hallå, det är ingen film. Det är ingen... Så, nu får så. What a bitch! Anarchy! What a bitch! Energy! Du är nöjd på din jävel. Vadå? Joe! Ah! Anarchy! Fan vad var du? Jävligt roligt. Sätt på den maxa musik man! Data! No! You! No! Vilken? Nej, kanon. No future! Ja, tack Maxa! Du får maxa volymen också. Vi får spela in högtalarna.
Sjung nu Uffe. Nu ska vi sallad till. Ge mig rabbel! Jävlar man har rotat ner i källaren och sitter. Be my little baby! Be my